Sta matchen nycklar. Kom igen. Real Madrid mot Liverpool, vi kör. Heja Liverpool. Heja Real Madrid. Är ni taggade? Är ni taggade i Belgien? Är ni taggade i Belgien? Hallå? Är ni taggade? Ja! Härligt. Är ni taggade på riket? Ja! Härligt. Adam, du ser så taggad ut. Är du taggad, Adam? Hälsar vi på varandra. Är du taggad? Härligt.